Träning har flera hälsofrämjande effekter och sätter igång en mängd processer i hela vår kropp. Men många effekter är fortfarande okända på cell- och molekylär nivå. Vid Lunds universitet tränar forskare olika typer av celler på konstgjord väg i labbet. Ola Hansson och hans kollegor undersöker hur muskelceller drar ihop sig när de utsätts för konstgjord träning. I en cellodlingsskål stimuleras cellerna med elektriska impulser som ska efterlikna hur nervcellerna aktiverar dem när vi tränar. Ola Hansson, forskare på Lunds universitet, förklarar. Detta är en väldigt avskalad modell som gör det möjligt att se hur enskilda gener och proteiner påverkar hur musklerna svarar på träning. Men det är inte bara träning av muskelceller som kan studeras i cellodlingar. På Biomedicincentrum i Lund tittar Gunilla Westergren Torssons forskargrupp på hur våra lungceller påverkas av träning. Linda Elofsson, som ingår i forskargruppen, berättar. Träning ger ökad överlevnad och förbättrar symptomen vid KOL. Men man vet väldigt lite om vad som händer på cell- och molekylär nivå när dessa patienter ökar sin fysiska aktivitet. Forskargruppen har tagit fram en modell som efterliknar lungvävnad. Där kan de träna cellerna så att de liknar andningsmönstret vid olika typer av träning. Vid fysisk aktivitet på en högre intensitetsnivå stretchas lungvävnaden ut mer. Genom att träna cellerna i en frisk lungmiljö eller i sjuk lungmiljö kan forskarna ta reda på hur olika faktorer vid träning påverkar hur cellerna beter sig. Resultaten hjälper oss att förstå vad vi kan påverka, till exempel genom träning som kan förbättra lungfunktionen hos KOL-patienten. Att studera hur träning påverkar olika celler i provrör gör det möjligt för forskarna att prova nya alternativ som ännu inte går att göra på patienter. Detta ger nya kunskaper om vad som påverkar träningens effekt och hur vi i framtiden kan optimera träningsprogram för olika patientgrupper för att främja deras hälsa.